Ja, det var den inne. Du får vända på den sen. Och nuddar man spiken, då räknar det för meter. Det vill jag inte göra. Jag nuddar inte spiken i alla fall. Du måste slå med en 10, då du ja, det är 3. 3. Ja, men vad fan? 4. Du skulle ha haft den där stora jävla spiken, då har du 3. Det här går ju jättedåligt. 5. Ja, 6. Flyttar sig spiken. Ja, 7. 2. Nej, vänta, nu ska jag göra så här med en hand. Vänta, 7. Nej, men på andra sidan bara. Ja, vänta, nu ska jag... 9. Nu var det 10. Jag kan förklara på det. Nej, vad det ser ut så kan vi inte köra med en 10. Nej, nej, nej.